Hallå, välkommen. Det var dags för en uppdatering utav S&P 500 här då. Det är ju det vanliga vi brukar köra inför varje börsvecka nu sedan ett bra tag tillbaka. Och grafen, den visar ju oss det tydliga här att vi har 13 oktober startpunkt för S&P 500, Dow Jones-index och likaväl Nasdaq Composite har ju den 13 också. Och vad är naturligare än att 60 dagar senare, eller 61 blir det för att vara noga, men 2 månader senare så får vi en topp, eller omvänt. Det sämsta, för den som vill ha mer på uppsidan, så det sämsta som kan hända det är att vi får en topp 2 månader efter en startpunkt. Så idealet är ju om det viker inför den andra månaden och i det här fallet 13 december. Men nu fick vi en topp och då får vi ju relativt kraftig nedgång till den 22 december. Och det handlar ju om 200, 300 punkter, 335, 40 punkter någonting då. Så att det är ju en ordentlig skjuts neråt. Men det vi ser här i den här gröna kurvan här, det är ju MA1 200, alltså glidna medeltal fallande, och det är mycket ovanligt att kursgrafen bryter och att index i det här fallet, eller oavsett om det är en enskild aktie, att den stannar kvar allt för länge ovanför en fallande MA200-kurva. Det har självklart hänt och kommer att hända. Men standardinställningen är ju med mycket hög sannolikhet, ungefär som här i augusti, upp och testar 200-linjen och sen släpper det på neråt. Upp och testar linjen här då i slutet av november och där då 1 december fick vi ett litet genombrott tillbaka och så nu då 13. Samma sak där. Om jag minns rätt så stängde det väl inte ens över, nej, det stängde inte över MA200-kurvan här, utan det bröt neråt och sen drog den med sig MA100, medeltalskurvan på 100 börsdagar neråt. Så att det här är ju då en negativ signal. Men inte mer negativ än att vi ska nu få en reaktion uppåt. Och var den tar vägen? Ja, den har ju motstånd då vid den här blå kurvan, MA100 och MA200. Så att potentialen ligger väl upp mot 4000. 4017 säger den där att det värdet var i fredags, så att det är väl 4000 och lite drygt det som är potentialen. Och så ska vi ha ett hack i kurvan igen här, troligtvis den 29, men det återstår ju att se då, men i mellandagarna i varje fall. Och sen så bör 2023 inledas med hyfsat positiv utveckling, även om det kommer att kasta en del. Men det ser inte ut att bli allt för stor dramatik på nedsidan först vi kommer in i andra halvan av januari, och troligtvis att vi var toppen kommer, januari toppen kommer att ligga, har jag svårt att identifiera tidsmässigt, men däremot så kommer ju ett tryck neråt runt den 25. Jag tror den 23 är väl en måndag, va? Jo, det är det. Så att den veckan, en bit in i den veckan, där bör vi kunna få en ordentlig press neråt. Och sen kommer hela första kvartalet bli en berg- och dalbana, kan man väl enkelt uttrycka det. Och den intressanta punkten ser ut att infinna sig under andra halvan av mars, möjligtvis att det kan dra in i april också, men där borta räknar jag med att det kan bli mycket intressanta köplägen, så att under tiden så bör man kunna agera mer eller mindre kortsiktigt i de svängarna på vad det nu kan vara, 1-2 veckors körare uppåt i mellanperioden här. Men vi ska då ta och titta på stokastik här då på dagsbasis i första hand. Nere på låga nivåer då med tanke på den kraftiga nedgången då som skedde från den 13. Så får vi låga värden som sagt, och det här indikerar ju att vi får en studs uppåt och på veckobasis, ja, det är inne på det vad jag sa nyss här då. Första kvartalet kommer ju då bli lite turbulent innan den här stokastikkurvan är nere på de här låga nivåerna.
I bästa fall så får vi ner den på det här sättet som vi fick då efter septembernedgången, eller vad blir det, andra kvartalet. Tredje förstås blir det ju då in mot slutet på tredje och in mot början på fjärde kvartalet. Så där idealläget. Sen återstår att se då, om det blir så, men just nu så pekar den där neråt. Och det är det viktigaste för oss då, och det är ju medellång sikt. På lång sikt så har vi den här positiva bilden som vi fick då i oktober när den här kurvan bröt uppåt. Men det är ingenting som motsäger varandra, utan det här är ju långsiktigt och den andra kurvan här på veckobasis är ju då på medellång sikt. Och medellång sikt så ska vi ha en tryckare neråt, och sen räknar jag med att i bästa fall så får vi början på något mycket fint här i april. Under april månad eller jo. Jag var inne på att säga maj, men vi har i första hand siktar vi på april. Det finns en liten loophole som man säger i maj där, och sen har vi då en del aktier vill bottna under sommaren. Och det är alltså juli månad då. Men det kan vi återkomma till, för att det är en hel del som ska rensas ut på olika sätt. Dels ska ju då statistiken komma på plats, alltså jag tänker delårsrapporter, och sen ska vi dessutom ha inflationssiffror, vi ska ha räntehöjningar och inflationssiffrorna som centralbankerna och statistiken kommer då successivt att skjutas framåt, så att det som skymtar eller optimismen hos vissa centralbanker där det här kommer att vara över på relativt kort tid, är ju förstås en önskedröm från deras sida, och självklart så att man måste väl föra ut det. Tittar vi på det hela cykliskt så får vi nog vänta ända bort till för senare delen av 2024 innan inflationen börjar komma ner på nivåer som vi kan tycka är rimliga utifrån att de har varit relativt höga nu en tid. Men inflation kommer vi att få leva med, 2%-nivån, det får vi nog titta långt fram i tiden innan centralbankerna når dit. Och så blir då frågan hur man kommer att hantera det här räntemässigt då. För att när det gäller bristvaror, jag tänker närmast på brist i form av matråvaror och bensin och gas och så vidare, så hjälper ju inte det med räntehöjningar och få ner priset, utan det är ju bristen som driver priset och fortsätter inflation. Och ska centralbankerna hålla på att höja räntan bara för att man tidigare har skapat brist i olika produkter, ja, då kommer vi få mycket höga räntor. Men jag tror de kommer att inse att keynesiansk politik, det gäller på 30-40-talet, och ekonomisk politik. Så att det är nya teorier som ska vaskas fram här framöver, som ännu inte är på bordet. Men det är en annan, helt annan historia. Så att med det så stannar vi för idag och kommer tillbaka med en ny uppdatering här kommande söndag inför nästa vecka då. Då får vi se hur året har slutat, men det ser riktigt spännande ut inför 2023 och första delen på året.